Åh, spaghetti. Härlig, äkta, fin spaghetti. La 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 la. En manlig glätti. Av spaghetti har du rätt i. La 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 la. Bara man lagar den riktigt. För det är viktigt, la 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 la. Ge mig sked och gaffel. Ge mig, ge mig, ge mig locket, tack. Vattnet kokar, pratar, bubblar. Det är tid att stoppa ner all spaghetti så den djupnar. Sker det mer och mer och mer. Nu till såsen. Lök, olja och tomaten. Tralalala. I spaghetti. Ingenting finns det som härlig spaghetti. Äkta spaghetti, tra la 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 la. Ge mig, ge mig lite peppar. Ge mig, ge mig lite salt. Akta glitan på med locket. Aj, nu brände du dig allt. Blås på fingret, kanske ska vi ta en nypa mer av salt. Vad gott när man spaghetti lagar, tralalala. Ja, jag skulle kunna laga alla dagar, tralalalala. Sköljning och sedan tillbaka i pannan. Läsa här kan han, tralalalala. Så jag tittar, känn på doften, ska det inte smaka gott. Hämta brödet, snälla Lasse, och ta fram en stor karott. Paprika, röd tomat och skriven parmesan du bör ha där till. Och så en viktig skedig klick.